Åtminstone 40 000 pass, och sen får passen knuff i ryggen där som de vill att det ska vara två. Två veckor spelar ute. Han skjuter som du säger, rakt i plockhandsken. Ja, vi ser en bra individuell aktion av Mattias Persson som börjar hela det här enorma trycket, får med sig en utvisning och sen håller han kvar hela tiden.